Vid lägre risk MDS är blodbristen eller anemin med eller utan transfusionsbehov det problem som dominerar. Det är därför viktigt att inrikta behandlingen på att förbättra produktionen av röda blodkroppar, att antingen göra blodvärdet normalt eller åtminstone att nå fram till att blodtransfusioner inte längre behövs. Det är mycket viktigt vid lägre risk MDS att komma fram till en exakt sjukdomsmekanism, att förstå vilken undergrupp av MDS vi pratar om, därför att det finns specifika behandlingar för olika typer av undergrupper. Förstahandsbehandling för anemi vid lägre risk MDS är erytropoetin. Erytropoetin är ett kroppseget hormon som produceras i njurarna men som man sedan många år kan producera på syntetisk väg. Erytropoetin förkortas EPO och är samma substans som en del idrottare tyvärr använder sig av för att höja sin prestationsförmåga. EPO injiceras i underhuden i de flesta fall av patienten själv och det behövs 1 eller 2 sprutor i veckan. Om EPO sätts in tidigt i förloppet, antingen när blodvärdet sjunker under 100 eller 95 eller när man har fått sina första blodtransfusioner, så är det ett mycket effektivt läkemedel med få eller lindriga biverkningar. EPO måste ibland kombineras med ett annat benmärgshormon som heter granulocyt CSF för att få fullgod effekt på blodbristen. Det här gäller i synnerhet för vissa undergrupper av MDS och igen är det viktigt att få ordning på förståelsen av sjukdomsmekanismerna. På den här kombinationsbehandlingen eller på EPO ensamt så är det ungefär 2/3 av patienter som svarar på behandling om den insätts i tid. Och det här behandlingssvaret brukar vara i medeltal 3 år. Det finns patienter som inte svarar alls på behandlingen, det finns de som har ett kortare behandlingssvar, men det finns också ganska många patienter som svarar under lång tid, ibland mer än 10 år på den här behandlingen. EPO har betytt mycket för patienter med lågrisk MDS och anemi. Det finns en liten grupp patienter med lägre risk MDS, kanske några procent totalt sett, som har en väldigt speciell form av MDS där man tror att immunsystemet kraftigt bidrar till de dåliga blodvärdena. Ofta har de här patienterna en speciell profil i samband med utredningen och har vanligen pancytopeni. För de här patienterna så kan en tung immunhämmande behandling vara mycket effektiv och ibland ha permanent effekt så att de aldrig behöver behandling mer under sin livstid. Det är viktigt att man hittar de här patienterna. En annan undergrupp av MDS där det finns en speciell behandling, det är patienter där man ser i kromosomanalysen att en del av den ena kromosom 5 saknas. Och där man har uteslutit att det finns andra negativa riskfaktorer. De här patienterna ska i första hand behandlas med EPO. Men i det fall då EPO inte fungerar eller om effekten upphör efter några år så finns det nu ett nytt läkemedel som heter lenalidomid och som ibland kan ha mycket god effekt på just den här gruppen av patienter. Både immunhämmande behandling och lenalidomidbehandling ska skötas av läkare med stor erfarenhet av de här behandlingarna. För patienter med grav anemi eller allvarlig pancytopeni och lägre risk MDS så finns det idag ingen accepterad förstahandsbehandling. Det här är en svårbehandlad grupp av patienter där mycket forskning pågår. De här patienterna ska ges bästa möjliga understödjande behandling. Det är alltså stödbehandling för att kunna leva så bra liv som möjligt. Det handlar om en bra modell för blodtransfusioner. Man kan ge stöd så att man höjer vita blodkroppar och man kan också ge stöd till trombocyterna. Allt för att symptomen ska bli så lindriga som möjligt.
Om behandlingen för anemi inte hjälper så behöver patienten ofta ställas in på kronisk transfusionsbehandling. Ofta behöver patienten med tiden blodtransfusion cirka varannan till var tredje vecka. Det är viktigt då att man strävar efter HB-nivåer som gör att patienten får så bra livskvalitet som möjligt och kan ha så hög fysisk aktivitet som det bara går. Vid kronisk transfusionsbehandling samlar patienten på sig järn och kommer då behöva behandlas för det med ett eller flera speciella läkemedel. Jag har patienter på min mottagning som har fått kronisk transfusionsbehandling i mer än 20 år och som har lärt sig leva med det. Vi har med tiden blivit duktiga på att inom Sverige hjälpa varandra att ge blodtransfusioner så att man möjliggör semestrar på olika ställen i landet. Och numera finns det också möjlighet att få blodtransfusioner i vissa andra europeiska länder. Det här är någonting som kontaktsjuksköterskan kan förklara mer om. EPO är en lätt behandling med få biverkningar. Tung immunhämmande behandling är under den första veckan eller de första veckorna en jobbig behandling att ta med mycket biverkningar men sällan någonting som blir permanent. Vid immunhämmande behandling måste man fortsätta att ta en lindrigare immunhämmande behandling under ofta många år. Och det kan ge vissa biverkningar men man brukar kunna återgå i arbete när man har fått den här behandlingen. Lenalidomid vid 5q-syndrom har en del speciella biverkningar som ibland kan vara jobbiga men som oftast går att hantera. Det är viktigt att man går hos en läkare som känner till de här biverkningarna. Vid lägre risk MDS, även när behandlingen fungerar, är det viktigt att fortsätta att följa sjukdomen med blodprover och ibland benmärgsprov för att se till att sjukdomen inte förvärras.